från tonåring. Jag ska, ingen drift med Norge. Jag ska förflytta ringen och nästycket från det snöret där på magisk väg hit. Jag säger bara min norske tryggkonstfarmen. Hux, flux, lektor, hux. Norske jenter är grej. Ja, jag kan göra det i repris. Jag kommer göra det svårt, väldigt svårt att göra det tillbaka. Hux, flux, lektor, hux, norske jenter är jättegrej. Nu sitter den lilla flickan här och bara ser sur ut.